Öster Filip Adam markerat på kartan, samlas där. Jag kommer. Håll på gott. Jag rasslar på igår. Jag har varit på blöder ur. Vi kan stå här bakom trädet, Bosse. Vi kommer upp där. Jag vill bara komma ur synhåll från de här jävlarna. Nu ser fan allt, vi måste ha fast terräng mellan oss. En person dör där, Bosse. Jag tar det ansvaret. Bra. Ställ dig bakom trädet där, Bosse, så. Jävla rinkor. Böjer sig på onaturliga sätt. Hur fan vad stört det ser ut. Det där blir på film. Linje på mig västerut. Det här är diskblock. Det kan man väl säga.